Hej och välkommen tillbaka det här är Nick Agriam. Det här är början av spellistan som kommer att heta Kapitel 2 Taluppfattning och talsanvändning Matematik grundkurs 4, alltså boken. Okej, okay, så so kapitel 2. Men innan vi går till självaste genomgången så tittar vi först på de några sidorna där som vi kan hitta. Till exempel centrala innehållet. Jag har ju sagt innan att jag har ingen kontroll av vad ni ska lära er. Det är bara jag som har kontroll över vad jag ska se till att ni ska lära dessa saker. Så, reella tal, vi kommer att titta på den nu. Och egenskaper. Tal i potensform och grundpotensform. Och vi ska titta också på stora tal samt små tal. Och vi ska titta på prefix och sen vi har rimlighetsbedömning till exempel, är det rimligt? Så, okay. Sen dessa begrepp som ni kommer att titta i första genomgången redan så ser du redan motsatta tal, summan, differens och allting där. Och några av dem är nya, några av dem har ni haft redan innan eller har du haft redan innan. Okej, okay. och det första delen av uh, kapitel så är det 2.1, räkna med negativa tal. Okay. Vad är ett negativt tal? Det är viktigt att veta vad det är ett negativt tal. Ja, ett negativt tal har någonting att göra att alla som är mindre än som är mindre än, än eh, 0. Så Alla tal som är mindre än 0 det är det negativt. Man kan tänka att eh, vatten börjar frysa vid noll. Så om det är mindre än noll på vintern det betyder att den har frusit. Så det är lite halt i på väggarna och eh, ja, det är lite kallare. Så det är den som vi ska prata i, idag. Och sen vi ska titta med eh, vad är en vad vi kallar för motsatta tal. Okay? Jag skulle innan vi går vidare där så jag skulle titta så här. Här är vår eh, tallinje. Här är det noll. Och alla här höger till till är är positiv. Till vänster är ju negativ. Okay? Även om jag skulle göra så här min tallinje ser ut så här. Här är det noll. Ovanpå nollen är ju positiv. Under nollen är ju negativ. Okay. Har man termometer det är de som är röda. Okay. Röda är ju eh, kallt och blå är ju varm. Nu ska vi titta på vad det kallas för motsatta tal. Motsatta tal är hela tiden noll. Eh, till exempel jag har 5, det är negativ 5. Det är det 0, därför att 5 och negativ 5 är ju motsatta. Så alla motsatta tal är 0. Varför det? Så till exempel jag skulle, här är det 0, här är det 1 och här är det minus 1 och den är 1. Så ser du att om, jag skulle, att om jag skulle gå ett steg till höger, då hamnar jag i 0. Jag skulle ha ett, ett steg till vänster, då hamnar jag också till noll. Det är den som du har lärt dig. Till exempel du har 5. Eh, addera med negativ 3. Ser du att den här blir, det blir kallare betyder det. Så det ska gå ett steg till vänster, så har du 5 där. 1, 2, 3, 4, Nej, 3 bara. Så är det 4, det är 3, det är 2. Så är det ju 2. Okej, okay? jag ska gå igenom om addition och subtraktion senare. Men det viktigaste att du ska lära dig nu är ju till exempel jag har 5 plus 3. Det är ju 5 och sen du ska i steg 1, 2, 3. Du hamnar i 8 men om jag säger 5 minus 3, det betyder fortfarande att du börjar med 5. Men 1, 2, 3, då hamnar du i 2. Och sen om vi har till exempel negativ 2, addera med 3 så börjar du med negativ 2, Det betyder 1, 2, 3 till höger. Då hamnar du i negativ 1, 0, 1, så hamnar du i 1. Det är den som är viktigast att du lär dig. Den här har jag gått igenom mycket i, i Grundvux 3. Okay. Så motsatta tal är det jätteviktigt. Alla motsatta tal är 0. Nu ska vi titta på addition med negativa tal. Det betyder att vi har till exempel vi har 3 addera med negativ 4 till exempel. Om dessa är inte lika, då blir det som subtraktion. Så här vi 3 subtraherat med 4. Vad det betyder, vi har 3. Subtraherat med 4 betyder 1, 2, 3, 4. Var hamnar vi då? Vi har ju 2, 1, 0, minus 1. Så den här är negativ 1. Lite till. Vi har till exempel negativ 3 plus negativ 2. Så att vi har negativ 3 sub, äh, negativ 2 menar det. Är. de är inte lika så blir det minus 2. Så om vi har negativ 3 här, vi börjar med negativ 3 minus 2 betyder två steg till, höger, till vänster. Här är vi, så är vi negativ 4 negativ 5 så är vi negativ 5. Okay. Däremot när vi har subtra hundra negativa tal Titta här, ah, just det, den här. De är inte lika där. Det är därför att det blir minus. Så Subtra nu. Då till exempel, vi har ju minus minus där, då blir det blir positivt. Till exempel 5 subtra med negativt 2. Det betyder att om de som är bredvid varandra, om de är lika, då är det plus. Här är 5 plus 2. Det är 7. När negativ 3 subtraherar med negativ 2 så har vi, den här är lika, så har vi negativ 3 plus 2. Så har vi negativ 3 där plus betyder till höger så har vi negativ 2 negativ 1 så den här är negativ 1. Så kom ihåg, när är det här, de är inte lika, alltså de som är bredvid varandra det blir subtraktion men när de är lika då blir det addition istället. Det var tvärtom. Okay. Nu ska vi titta på multiplikation med negativa tal. Till exempel, jag har tre multiplicerat med negativ två. Om jag ser bara ett negativ då har jag negativ. Men om jag ser ja, negativ 3 multiplicerar med 2 Jag ser fortfarande en neg ett negativ så det här är fortfarande negativ 6 Men om jag ser så här negativ 2. Jag ser två negativa så har jag negativ negativ blir det positiv istället. Så om jag har ett negativ det spelar ingen roll var ligger det negativet före eller efter eller första talet eller andra talet, det är fortfarande negativt. Men om jag har två negativa, det är ju positivt. Och det är samma med eh, om vi ska titta på flera faktorer, till exempel negativ 2 multiplicerat med eh, negativ 3 multiplicerat med negativ till exempel. Så det här är flera faktorer men jag har ju två negativa det, det blir positiv Så den här två blir det 6 men jag har fortfarande en till negativ så det blir negativt. Så om jag har om jag ska räkna alla mina negativa om det är jämntal är det positiv men om det är eh, udda tal då är det negativ. Så till exempel här nu då. Negativ 1 multiplicerar med negativ 1 multiplicerar med negativ 1 multiplicerar med negativ 1 Ser jag att jag har 1 2 3 4 4 är ju jämntal så jag har positiv. Men om jag har till exempel negativ 1 multiplicerar med negativ 2 multiplicerar med negativ 3 eller placerar negativ 4 det här negativ 5. Så räknar jag hur många negativ jag har, 1, 2, 3, 4, 5, så mitt svar här är negativ. Och sen räknar jag som vanligt. Okay? Det är samma sak med när vi har division. Om, det är, om jag har eh, 15 dividerat med negativ 3, är jag negativ 5. Men om jag har negativ 15 dividerat med 3 så har jag negativ 5 fortfarande. Men om det är båda då har jag 15 där. Då har jag positivt istället. Inte 15 igen. Då blir det blir positivt 5. Okej? Okay? Så kom ihåg det. Om ni har bara ett tal som är med negativt, då är det negativt. Med två tal med, med negativt blir det positivt. Men vad händer med den här då? Yeah. Okej, okay, så ser du att du har, hur många negativ har jag? 1, 2, 3 det är udda tal. Det betyder att jag har negativ som svar. Men till exempel Så, så ser du att jag har 1, 2, 3, 4 så är mitt svar här är jag positiv. Man skriver inte positiv. Men räknar man som vanligt och sen dividera med 5. Så Vi har 12, 24 genom 5. Där har vi 4,8. Okay? Så är det den som, som handlar om negativa tal. Okej, okay. då har vi Då har du kommit till uh, uppgifterna nu, sidan 56 till 61 och du göra 1 till 33 och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra, hejdå.